Ja, då så. Då får jag hälsa tränarna och närvarande media välkomna till den här presskonferensen efter matchen i Superettan idag mellan Ljungskile SK och Gais. Och vi brukar låta tränarna få inleda lite kort med sina synpunkter och reflektioner över matchen och matchens påverkan och vad som hände och varför. Och Per-Ola, kan du börja och ge lite reflektioner från din bit? Ja, som jag ser det så var jag lite mer nöjd med första halvlek än andra halvlek. Matchen är relativt jämn när man tittar på det statistiskt också, så att en ganska så bra insats. Vi får visa i första halvlek att vi kan koppla in framförallt Adam och Ruben på mittfältet som gör starka prestationer i första halvlek. Det betyder mycket för vårt sätt att spela fotboll. I andra halvlek så blir det lite mindre boll på de här bägge spelarna. Och Ruben han är i bättre fysisk form än vad vi trodde när vi gjorde klart med honom. Men han är inte riktigt färdig ännu. Han har lite problem med Jonske och det påverkade hans spel. Likväl som att vi inte hade en möjlighet att hitta Adam lika effektivt som vi gjorde då i andra halvlek liksom i första. För övrigt så tycker jag att det är imponerande att se hur Gaisarna tillsammans kan kriga in ett resultat på bortaplan mot en stark motståndare. Publiken hjälper till, gott att ha dem i ryggen. Tack alla som kom hit och stötta laget. Hur mycket det betyder, det är jättesvårt att svara på, men att det betyder någonting, det gör det definitivt. Så att en halvlek för oss, vårt sätt att se det, med en hel del fotboll. En andra halvlek där vi skapade väldigt farliga chanser, men jag hade gärna sett att vi hade mer boll, mer kontrollerat passningsspel och kunnat styra tempot i spelet mer i andra halvlek. Men när vi inte kan göra det, då gäller det att vi kan göra andra saker, fightas och kämpa för varandra, och det gör vi också. Så att på det hela, en jämn match, och det är skönt besked från Gais att vi kan spela de här matcherna och göra det jämt mot alla lag. Mm. Ja, tack Per-Ola. Tor-Arne, dina reflektioner? Ja, det är klart man ska vara nöjd om man har spelat 14 matcher utan förlust, men jag är inte riktigt nöjd. Jag är inte nöjd med att vi i perioder, känns det som, är lite rädda att förlora. Att vi inte längre perioder vågar attackera mer som vi brukar göra. Som vi gjorde perioder framförallt i första halvlek, eller andra halvlek i början, första kvarten där. Men sen är ju där blir det mycket situationer, mycket frisparkar. Och det stoppar domar mycket och tar för himla lång tid på sig. Så det blir så avbrott och det går ner i tempo. Och så han rycker sönder matchen tycker jag. Men det gör ju vi också eftersom det blir så mycket frisparkar. Men hade vi fortsatt så som vi gjorde första 20 i hela matchen i andra halvlek så hade vi vunnit. Men å andra sidan har Gaisarna farligaste läget i matchen också i slutet där. Så att det kunde gå hur som helst. Så att ser man inte den chansen så är jag ändå nöjd. För det var en högklassig räddning. Men det är så mycket matcher kvar så vi kan inte tänka att vi ska vara rädda att förlora. Det har varit så de här tre senaste matcherna. Så att vi måste fortsätta attackera längre stunder i matcherna. Och däremellan kunna bevaka matchen, kontrollera matchen. Men om man fem avslut och 11 totalt så bör det vara något mål. Och framförallt åtta hörner på det. Så att, ja. Men vi vägrar förlora. Tack för ordet. Då öppnar vi upp för frågor. Är det någon som vill öppna och ställa någon fråga till? Ja? Jag har en fråga till Per-Ola. Vad tycker du om Ayanas insats? Ruben Ayana? Ja, men som jag sa lite grann i början, jag tror att han börjar starkt och en viktig pjäs är att vi kan spela ett varierat passningsspel och lite grann sätta upp på matchbilden i första halvlek. Bekväm med bollen, duktig på många saker som handlar om balansen i vårt lag. Men han fick lite problem med Jomske vartefter och han sa det till mig själv efter matchen. Han fattade själv beslutet att begränsa sin arbetsradie lite grann och det kunde han få göra. Men samtidigt så är det klart att det påverkar vår möjlighet att driva matchen på det sättet som vi. Han är bra, det är en bra förstärkning för oss.
Ja. Har du någon analys på det? Låser sig ofta i boxen. Har du någon, kan man förklara det? Eller spelarna, är de stressade? Nej. Eller vill de för mycket? Nej, guys försvarar sig bra i box. Det var ett huvud eller en fot eller ett knä någonstans i vägen hela tiden. Så att, i anfallet. I anfallet, ja. Men alltså det... Ja. För få däremot i box emellanåt. Vi åker oss inte in. Det är lite där jag pratade om innan. Alltså att vi är lite rädda för att kanske åka på en omställning som guys är vassa på. Så att, att vi inte offrar oss och chansar in i box. Det var några tillfällen där vi verkligen skulle kunna offra oss med flera in i box. Är det någon du vill lyfta fram extra? Ja, det är flera. Men, jag tycker Marcus och Jonas är riktigt bra. Steven också. Men, det är flera som är bra. Det är ingen som är super, super topp, men många som gör riktigt bra insats. Ja, någon ytterligare som vill... Jag har en fråga till Svam också. Mm. Ja. Bytet är med Stiller. Hur resonerar du där? Att det är något alternativ att köra både Johannesson och Stiller i slutet? Eller ja. Och satsa mer upp. Men då kändes det som att det skulle bli lite boxspel och där Stiller var bra. Att, jag är inte David lika vass som Stille. Det skulle komma till ett inlägg och inspel. Det kommer vi ju till, men jag träffade inte riktigt Stille. Bollarna bara, men det var tillräckligt många inspel och inlägg för att det skulle resultera i något mål. Så att det var med tanke på en taktisk bara att det skulle bli sånt spel. Mm. Ytterligare frågor? Nej, då tackar vi för... Tack så mycket.